Das war sehr lieb, die Heavy.
Thank you.
Thank you.
det här räcker ifrån direkt där av faktiskt 15 meter i kurvan. Hela vägen upp till dig. Nej, men inga problem av det. Alla som ligger på andra platsen och så. Ja, de reder upp det där. Det är jättemycket allt och bara rätt ut i räcket där. Det är någonting som heter då. Tapio ligger bakåt i den tredje fast och den tredje som har riktigt gått. Riktigt på rätt ut då. Då får du föringar. Det var bra. Och så blir det nödring och kollektioner. Det var Ulla.
Kjøksætre. Nei, det er ikke noe. Bergen. Thank you.
Nymoen likte ikke å bli forbikjørt. Men hvem gjør vel egentlig det? Og er også på siden og legger seg der inn og Johansen. Så blir det litt trangt om sannheten her. Og det bare de som tar inn. Det er kolpet. Det er kolpet.
Thank you.
betyder det hela. Ja, det gör den. Har vi en rullning här uppe på Lundqvist som lägger tillbaka på yttersidan och uppe i andra böjen. Thank you.
Og Petter Rysen holder på innen der, så Børgen kunne komme ut en annen plass. Og så var det respekt for Gjøtrygge Liksen. Jeg tror jeg var Gjøtrygge Liksen. Det er inntrykk der, og det er Ben Philip Gunnarsen som er i tjenesten foran Thomas Henne hjemme i dag. Blå, så går det en her rundt, og det var favoritten. Og der passerer det en runde igjen for Scherer og Brokken. Der har vi det fikk! Først blir det fikk! Fikk det bort til å rulle ut for Brokken! Vi liker det visse bjula, og greier å stoppe og gjøre sura hans og greier det. Isaksson, Lund. Sandviken spiller mot det, men får en liten lösning där ute. Och så har vi en riktig rullning där borta. Det blir två varv och som leder på alla fyra. Ja, vi får ha lite mer maskin och fyra. Ja, det är så bra. Det är så bra. Det är så bra. Thank you.